Ja, jag håller på och försöker att montera lite svängbara hjul här för att sätta under motorcykelstället här. Ja. Betyder att det är tråkigt här? Är det tråkigt här? Ja. Vad vill du göra då? Nu måste jag skruva fyra hjul här, vet du. Bättre än mitten blir det inte. Ska hela motorcykeln stå på de här hjulen och de här små träskruvarna här. Jag tänkte från början att det inte skulle vara några hjul. Ändra mig då. Sen är det då det andra som inte är så jävla rakt. Det här ska vi nu fixa lite med. Antingen så flyttar man ut gångjärnen. Tror vi får hämta fräsen faktiskt. Så här ser då motorcykelstället ut underifrån. Det är byggt av skrottimmer och en aluminiumdurkplåt som jag hade. Där är liksom fällluckan där. Allting är bara hejkon bacon hittat. Ser ut underifrån. Så vad man kan göra med den här nu, det är att göra så här. Så att i princip är det två ben där borta. Ett ben på mitten. Och sen ett kortare här. Som man får avgöra hur man vill. I princip ska man kunna fälla den här nu. Nu gäller det bara att såga av de här jackorna här så att den kommer längre och längre ner. Mm.
Premier League. Inga mål alls från Brentford och West Ham. Leicester har fått en ledning mot Crystal Palace och Norwich. Mål i den botten. Det enda mot som står 1-0. Spännande. Ett slutresultat från Superligan innebandy på damsidan. Ändre besegrade Pixbo efter tilläggstid. Där det står 1-1 i matchserien med stoppet om 18. Där man ser med fram emot Ronny mot TG. Ganska rangligt. Så, Nordsjökerampen. Låser man den. 90 grader. Så, sitter den där. Fäller man ner den sådär. Sen är det lite på sniskan här så att man kör ner den lite grann sådär. Så. Nu kommer åkande här. Nu kommer det sitta ett fast depåstöd där högst upp där. Och den kommer ju bli ganska tung. Så att frågan är hur det här vinkar med det. Men jag skitsamma. Nu har jag stabiliserat här med 45 grader. Där. Tvärbalkar. 45 är. En tvärbalk där. Här sitter då gängstång rakt igenom 10 mm. Och sitter tvärgående balkar där. Så. Hjulen här är inte optimala. De här skulle man ju vilja kunna fälla. Man har en lås här. Men inte fan är det något, det är jula grejer, det är inte, det är ingen high tech här. Upp. Med någon slags hävstång. Flytta de här till insidan här. De här är redan tackat för kaffet. Nej, det gick ju inte. Jag förstår inte riktigt varför jag har satt dem på den här för. Varför skruvar jag inte bara dem under? Jag är helt slut i hela huvudet. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte det. Tänkte fel gjorde jag i alla fall. De här hjulen var, då ska de ju vara under här. Naturligtvis. Så här blir det när man inte tänker. Så. Fast den här då? Nu jag sitter på. Nu är första försöket på motorcykeln. Ska jag fasta? Ja, nu sitter med två träskruvar. Så. Och vad ska jag göra? Du ska kanske putta. Man är ju tung, jävla ragger så där. Och sen handbromsen. Vänta lite. Nej, släpp. Det blir jättekonstigt. Ett och två. Den kom lite långt. Den åkte fram lite där. Ja. Den åkte fram lite. Ja. Så. Om du nu, jag håller cykeln. Ja. Så kanske du kan. Ja men den. Mäcka till. Ja men den måste bak hela. Ja.
hela jävla ställningen bågnar ju liksom. Mm. Så nu är den borta med, så nu kan jag inte göra. Kan du nog ta bort något? Det blev det. Vadå? Ja. Kan du ta bort något? Den står ju inte på det här nu. Den står ju på jacken där. Ja. Och så. Du släpper ner jacken. Den står den i våg nu. Nej. Nej. Nu ska den fast. Släpp ner jacken. Mm. Hur känns motorcykeln då? Mm, 10 gånger bättre. Ser du? Ser du bättre? Hur kan du? Ja, nu är det nästan bra. Lutar den lite åt andra hållet eller? Men inte så mycket. Om du ställer hojen rakt nu istället. Du flyttar ju lite åt det här hållet. Nu så. Fy fan! Det är jävligt bra. Bra höjd också. Ja, det är bra. Ja, men för att det var byggt av skrot. Ja, det är skrot. Av skrot för skrot. Av skrot. Jaha, nu är det för att värma kaffet. Ja, värma kaffet. Ja, så där kan det gå när man bygger av skrot.